Vortex. Ja, Vortex. Hur fan kan jag glömma detta varenda gång? Ni får enkla namn. Copy that. Hej och välkomna! Filip heter jag och vi är i Varberg på mitt jobb, Ryttners Transport. Och ska titta på min nya lastbil som jag har fått lov att bygga upp ihop med min chef och jättemånga andra involverade. Så superkul, så häng med så ska vi kika på lite detaljer. Först och främst har vi lite OG-lampor såklart från Strands. De snyggaste lamporna på marknaden just nu. Snyggt med både amber och orange då, och vanligt LED-positionsljus. Påminner om de gamla old school-lamporna som satt på många lastbilar för. Jag hade även det på min första Kent Svensson-bil. Ni som vet, ni vet. Det är väldigt skönt. Vi har ett gammalt hederligt emblem som jag hittade på min gamla Ryttnersbil som Strands också har varit med och sponsrat och grejat med lampor. Så jag har försökt bygga inte en kopia av den, men en liten återskapelse av min gamla lastbil. Vi har en LED slim ljuslåda. Vi har det på de flesta bilarna. Vi har lite olika. Vi har en som har lite old school och så har vi denna då som alltid funkar. Det är en klockrent. Och även då OG-lamporna och 2 horn på taket och en gammal klassisk rotorljusramp. Solskydd och från Holland, Foxparts, superfint. Stoneguard som Johan med, han som har lackat, har gjort pinstripe och grejer och sånt på en del detaljer här runt omkring. Både på speglar och där. Och vi har lite Viking positionsljus. Och jag valde orangea lampor, inte bara vita, utan man kan få dem i vitt glas med orange ljus. Men jag ville ha det här old school, så jag valde orangea glas med orange ljus, röda glas med rött ljus. För jag tycker det ser så, gifter sig gött med lack och grejer och sånt. Inredning, fint klädd bil från Borlänge, Trucking by BRL, Lars och Company. Jätteduktiga, de har gjort ett hästjobb. Och när jag var där och tittade på inredningen första gången tänkte jag det här blir spännande. Men då låg det en liten fin ask från Strands med deras små Melon Lights. Så då har vi valt att montera hela hytten. Så vi har 14 stycken Melon Lights och de gör hela inredningen mer eller mindre. Det är ett jättefint jobb de har gjort, men just Melon Lightsen är riktigt trevliga. Och just färgen som min gamla chef, gubben som är 72, har fått välja. Jättefin färg. Väldigt ljus, väldigt otacksam, men det är en riktigt trevlig färg faktiskt när man släcker ner och ger sig iväg på kvällen och sånt, så att det är riktigt nice. I bakänden på den här bilen, och där har vi då jättefina bakhjulslådor från Limitech i rostfritt. Och där har vi valt att använda oss av Strands lampa Red Eye. Den har funnits i deras sortiment väldigt länge. Jag tror det är den äldsta lampan de har som är rund och till bakljuset med 3 funktioner, broms och blinkers. Dessa är nog faktiskt bara, broms, blinkers och positionsljus såklart. 3-funktionslampa, ja. Kanon, jättefin, passar svinbra till den här klarröda färgen och de vita linjerna här bak. Så det kommer likadant på släpen senare, så jag tror det kommer bli väldigt trevligt. Här på denna sidan har vi återigen orangea vikinglampor. 5 dioder i, väldigt simpelt men väldigt snyggt. Det är väldigt säkra kort vi har valt på den här bilen och bara kört. Vi kör enkla snygga lampor som vi vet håller väldigt bra. Vilket alla gör, men det är sådana 100%iga lampor. Det finns inga dåliga vikinglampor. Här har vi alltså våran alldeles egna tvättkille, lastare, AdBlue-tankare, en kille som är här varje dag mer eller mindre. Efter skola och allting, kommer tidigt på lördagen, kommer tidigt på söndagen och hjälper oss att tvätta och hålla efter och hjälper David väldigt mycket. 16 år gammal, det är inte dåligt att börja så tidigt, det är väldigt kul att se, hög ambition. Jag har varit här varje helg i 4 år nu, lärt mig väldigt mycket. Största drömmen om man säger nu är ju att ratta en blå-röd lastbil om man säger så. Fordon har ju alltid varit mitt intresse. Liksom, när jag var 5 år fick jag hoppa in i vår gamla traktor och dit ratta för första gången. Så, alltså, fordon har ju alltid lockat mig med att sitta och köra. Man bara längtar till att få hoppa in och köra själv egentligen. Så. Väldigt rolig gemenskap. Oskar är verkligen med i gemenskapen. Det är ingen som sitter utanför eller så, utan han är verkligen en i gänget även fast han är så mycket mindre än alla andra här.